Varmt välkomna ni till en ny vlogg. God morgon, klockan är just nu 10:58. Jag vaknade klockan 9 i morse och jag sov med olja i natt. Så jag har faktiskt duschat håret. Det är blött, det kanske inte syns så mycket nu, men det är väldigt, väldigt blött. Jag sov med hårbottensolja och olja och grejer som jag har i topparna för att undvika split end och få håret så himla långt. Och skulle ni vilja veta alltså vad jag gör med mitt hår, för jag kan säga så här, mitt hår har aldrig varit så här hälsosamt och så här långt. Och det är inte nu under graviditeten, utan där var det ungefär så jag började med oljorna. Jag blandar min egen mix, så kommentera om ni är intresserade, så kan jag gärna dela med mig, för det har varit ett stort intresse i det sista. På en timme så kommer jag att få besök, jag kommer få hjälp. Okej, alltså gud, jag är så taggad. Alltså det är så kul att göra om och göra fint i lägenheten, så jag ska visa er nu. Ni kommer ihåg den här katastroflampan. Och nu ringer alarmet. Okej, vi ska inte snå, så vi ska stoppa. Står fisk. I alla fall, den här lampan. Alltså jag har inte haft en taklampa sedan vi flyttade in. Alltså jag har ju belysning här och jag har ju två sidor. Nu har jag inte bäddat sängen, jag ska göra det alldeles strax. Med två sidolampor. Men det är liksom den enda belysningen jag har här. Så nu ska jag få upp den här taklampan äntligen idag. Och det var ju den här som jag visade i förra vloggen. Men vet ni vad? Jag har en till. Exakt likadan. Det är tre stycken glödlampor som ska in. Den lampan ska upp här i barnens sovrum. Så det blir liksom enhetligt. För det är samma färg. På väggarna. Gud. Så att jag tror att det kommer bli hur bra som helst. Men hörni, såg ni en liten sneak peek där? Kommer ni ihåg i förra vloggen så pratade jag om de här hemska rören. Jag har fått upp listen här. Alltså hur bra blev det här? Så mycket bättre än att ha de här hemska rören. Tada! Jag har även fått upp listen här. Alltså snälla, hur bra blev det här? Så mycket bättre. Jag är så nöjd. Och det är väldigt, väldigt enkelt. Man bara hakar på listen. Skruva fast de här krokarna. Och sen så är de borta. Men ja, jag tvivlar att det är så många bostäder som kanske har den här typen av rör. Men ja, jag fick det i alla fall fint nu. Så himla nöjd. Jag ska också få hjälp med att få upp en bättre belysning här i taket. För just nu så har jag bara en lampa där. Den är väldigt bra. Och så har jag en ljus. Skena där inne. Men jag skulle behöva lite mer liksom städljus. Jag har också faktiskt en lampa här inne. Nej, den dimman, ska se. Så. Men jag skulle behöva som sagt ytterligare lite liksom starkt ljus. Så ni kommer få se, ja, kallar man det här renovering? Nej, kanske inte. Men ni kommer få se lite skillnad på belysningen i alla fall i dagens vlogg. Jag tänkte jag ska visa er magen. Jag är fortfarande i vecka 39. Åh gud, jag kan inte andas. Så här ser alltså magen ut idag. Och bebis är fixerad. Alltså det går inte ens att rucka. Det var det som barnmorskan sa i förra, eller på förra besöket. Så bebis är redo och... Ja, snart är även mitt hem redo för att få tillskott. Nej, men jag är så taggad på att få det fint här hemma innan man börjar sitt bebismys. Ja, nu har man kommit till det stadiet att man inte ser fossingarna. Måste böja mig fram, men ja, det här är min view liksom, ner. Jag sov så då, alltså jag sov så dåligt de senaste nätterna. Jag gick och la mig runt 12, vaknade för kiss vid... Ja, 3:30 och så var jag vaken till typ 6. Och där blev jag hungrig, så jag var tvungen att ta till mig en macka i natt. Alltså det var ju så avbruten sömn. Jag kollade på en dokumentär på SVT, nej på TV4 Play. Det var om den svenska Tinderbedragaren. Gud, så fruktansvärt hemskt. Men jag rekommenderar att titta på den, för den var faktiskt väldigt, väldigt bra. Så den låg jag och såg på i natt. Men ja, så jag är egentligen, alltså min sömn är så off. Men jag antar att det här är förberedelserna för att baby ska komma. Men alltså jag måste köra igång nu, för jag har 50 minuter på mig. Egentligen hade jag tänkt att jag skulle åka på Coop, panta,
Ja, men det jag måste göra nu. Bädda sängen. Jag ska redigera en thumbnail till dagens vlogg. Jag ska lägga ut en vlogg. Jag ska diska bort. Och typ torka alla ytor. För jag behöver dammtorka lite grann. Och gå med soporna. Det kör vi nu. 1, 2, 3. Nu är jag klar med YouTube och det enda som är kvar nu är att gå med soporna. Jag tänkte bara visa för jag ska ju bjuda på fika och på lunch. Och jag kände bara jag kommer inte orka stå och laga, antingen blir take away. Men då hittade jag den här på ICA Maxi. Alltså hur fin skagen och räk smörgåstårta. Det här är för 6 portioner. Alltså det är mycket. Så att det här är ett tips till er istället för att stå och laga eller köra hämtmat. Det känns lite lyxigare med en smörgåstårta. Sen ska jag stå för fika också och jag älskar att gå all in. Alltså jag har så mycket fika. Här har vi pitekaka som jag faktiskt smakade på redan igår. Kärleksmums, den är så himla god från ICA Maxi. Och här har vi blåbärspaj. Mm. Och sån här typ, ja, butterbullekaka, jag vet inte vad man kallar det. Så jag kan säga så här. Jag har en hel del mat här hemma. Nu är hemmet rent och fräscht och jag har gjort allt på min to-do list. Jag behöver liksom inte stressa. Nu kan jag koppla av. Men jag ska inte ljuga. Jag kan ju säga att jag har fått en hel del sammandragningar nu när jag har gått runt och fixat. Men nu är det bara kasta soporna. Och sen bara njuta, chilla, ta det lugnt. Och jag är så taggad på att få se slutresultatet med belysningen i lägenheten. Jo, just det. Jag skulle egentligen åka och handla lite grann på Coop och panta burkar. Men det får vi helt enkelt ta sen ikväll. För det hinns inte med. Okej, ni har alltså inte fått hängt med under dagen alls speciellt mycket. Klockan är nu, vad är det, 7 eller 8, jag vet inte. Jag har städat, jag lyssnar på podcast. Gud, alltså jag ser ut som ett rufs. Jag har dammsugat och jag har städat upp. Och jag är helt färdig, kan jag säga. Och jag har beställt mat. Idag blir det hämtmat. För alltså jag är helt slut. Det blir en tzatziki med pizza margarita. Och jag ska såklart visa er hur resultatet blev inne i rummen. Men låt mig bara få äta för att innan pizzan blir kall. Och ja, det är ju godare att äta den när den är färsk. Så ska jag visa er runt både i toaletten och i sovrummet hur det blev. Alltså det blev så. Alltså jag älskar att sätta igång någonting på YouTube eller se någon serie, sitta och käka. So that's life. Klockan är exakt just nu 19:42, så det är verkligen dags för lite middag. Jag är klar med pizzan och nu är det dags att visa er den stora förändringen. Okej, här har vi alltså en lampa. Gud vad ljus det blev. Men ser ni vilket bra ljus? Och så har vi har ju 2 switchar. Så vi har en till sovrummet. Och här ser ni. Lampan är i mitten av sängen. Istället för att ha den där. Så. Ja. Så bra blev det. Så jag vet inte hur mycket som syns. Det känns som att det var väldigt ljust kring lampan. Jag ska se. Nu ser ni. Det ser lite beigare ut. Sådär ja. Ja, alltså det vart i alla fall jättebra. Jag är så nöjd med tillskottet i taket. Nu ska vi kolla på hur resultatet blev i badrummet. Tada, så ser ni vad ljus det är. Det är för att vi har fått upp en lampa där. Alltså, så bra blev det. Så nu har jag verkligen ordentligt med ljuskällor i badrummet. Så nice.
Ska man släcka sådär. Släcka sådär. Och släcka så. Det ser lite lustigt ut när man kollar så här. Det här är bara mysbelysning. Och här är det städbelysning. Men ja, nej, alltså jag är så himla nöjd. Efter att man har installerat lampor och ja, men hållit på och fixat så blir det oftast ganska stökigt. Så det jag har gjort nu i många, många timmar. Eller många, många timmar var väl att överdriva, men ett tag i alla fall. Det är att jag har dammsugat överallt. Jag har dammtorkat. Jag har gått med soporna, för det blev en massa kartonger från, vad heter det, lamporna. Och jag har bara städat och fixat och försökt få det fint här hemma. Jag har även tagit ut grejer till förrådet, sånt som inte behöver vara här inne i lägenheten. Så nu är det mycket mer organiserat och fint. Och dels så känns det så himla nice att få det liksom undanstökat innan bebis kommer. Men också för en annan grej. Jag har nämligen fått en hel del frågor om min kille. Kommer han vara med på förlossningen? Vart är han? Och så vidare. Och svaret är det att han kommer att vara med på förlossningen. Förhoppningsvis. Han kommer nämligen att komma imorgon. Så jag ska hämta honom på flygplatsen klockan, ja, men vid 12-tiden. Så jag vill också att det ska vara liksom rent och fint och fräscht. Och ja, men allt i ordning tills han kommer. Så... han kommer att vara med på förlossningen och vi är fortfarande tillsammans. Det var någon som frågade, är det samma kille som är pappa till det här barnet? Alltså det barnet. och dina två andra pojkar. Och det är samma pappa. Så då har ni fått reda på det. Och jag längtar så himla mycket. Jag är så taggad. och får spendera lite tid med honom innan det är dags för förlossning. Så det är svaret på många. Som har, alltså det är många som har ställt den här frågan i kommentarsfältet. Så då vet ni det. Idag, eftersom jag har hållit igång så himla mycket, så har jag haft väldigt mycket sammandragningar. Alltså otroligt mycket. Och jag har så ont i ryggen. Jag har så, alltså jag är så slut i kroppen. Alltså jag är så trött och jag sover pissdåligt i natt också. Så att jag är helt färdig. Jag ska inta sofflagge snart. Men eftersom jag oljade håret igår. Ajajaj. Gud, nu är minnet fullt också. Så här, det ser jag. Det blinkar rött. Ajajaj, gud vad hårt jag satt den här. Men jag ska platta hår. Oj, min sammandragning nu. Alltså jag så, alltså magen är stenhård. Det jag försökte säga var i alla fall att jag ska platta håret nu. Jag har en sån här plattångsborste. Det tar typ 20 minuter eller kanske 10 minuter att platta igenom håret. Borsta och platta igenom håret. Jag kan visa sen hur resultatet blir. Alltså det går verkligen snabbt. Jag kan säga att det är det sista jag vill göra nu. Jag vill bara lägga mig i soffan och vila. Men jag känner att det är lika bra att jag gör det nu än att ha kvar det till imorgon. Och jag ska visa er. Jag var på stan igår och inhandlade lite grejer. Jag inhandlade en sån här, det luktar jättegott från Coop. Det är alltså en helt bara typ basic doftpinne-grej. Det luktar typ nytvättat. Alltså det luktar så gott varje gång jag går in på toaletten. Och sen köpte det här på Mio. Det är ett doftljus som också luktar jättegott. Och så köpte jag på Rituals. Alltså hur snyggt blev inte här. Då jag har svarta detaljer. Och det här, ja, den här doftar Amber. Alltså... det luktar så gott, det luktar så lyxigt. Och det är ju tvålen då. Och så har vi lotion. Den passar så bra in i badrummet. Då jag har liksom svarta detaljer överallt. Tycker att det blir väldigt fint här. Som ni ser, jag är i full gång med att göra mitt hem fint och mysigt och trevligt. Men nu kör vi före och efter. Sådär. Alltså den tog på riktigt 10 minuter, alltså att göra mitt hår. Jag delar upp det i tre sektioner. Först under håret, mellan håret och sen över håret. Men alltså det blir så fint. Jag rekommenderar er som vill, alltså istället för att platta. Jag gillar typ att använda den här borsten för att, alltså det blir så enkelt. Det är enkelt och ja, snabbt går det. Ganska skönt att slippa dra fram plattången. Så håret är fixat. Check. Oj vad lågt ner ni var. Jag kan verkligen säga det att jag har aldrig haft så här hälsosamt och fint hår någonsin. Och det är för att jag kör de här oljorna. Och som sagt, jag frågade i början av videon om ni vill veta.
så påminner jag er här nu också om ni vill veta. Jag hoppas att ni vill det, för jag brinner för dessa oljor. Och vill ni veta vad jag gör och hur jag tar, jag kan göra en separat video. Alltså jag har aldrig haft så här långt hår. Alltså det är helt sinnessjukt. Nu har jag ändå klippt det ganska nyligen. Men i alla fall, så kommentera om ni vill få tips och tricks på vad jag gör. Vi har lite husmorskurer som jag också använder för att få håret glansigt, rent, fräscht, fint och så vidare. Alltså ni förstår inte hur slut jag är. Klockan är 9:15 nu. Och jag har så ont i ryggen, jag ska lägga mig ner nu. Och alltså jag kommer ju sagt sova pissdåligt i natt också. Det är som att nu är kroppen liksom, bara förbered dig på vad som komma skall. Det är så här du kommer få sova framöver. Det känns som att det är det som händer just nu. Jag ska inta soffläge och ja, jag vet inte vad jag ska säga. Jag har inte sett debatten med alltså USA-debatten, alltså med Trump och så. Kanske ska kolla på den. Och alltså vet man att man är vuxen om man börjar tycka om att kolla på politik. Alltså, oh my god. Annars så tänker jag ändå att det är dags att börja rädda av. Jag vet faktiskt inte ens hur den här vloggen har blivit. Ni har i alla fall fått sett de senaste uppdateringarna. Jag har pratat om graviditeten idag. Inte mycket, men jag visar magen och jag är i vecka 39, som sagt, vet ni det. Jag kan föda när som helst. Det här kanske är sista vloggen, who knows. Men nästa video har jag i alla fall tänkt att göra en tipsvideo. Det hade jag egentligen tänkt göra idag, men jag kände att jag vloggar, för jag har ändå så mycket projekt här hemma som jag gärna ville dela med mig av. Svårt att andas också nu när jag är så mätt efter pizzan. Magen man trycker på. Men ja, jag tänker att det här, that's it. Det är allt för idag. Jag hoppas att ni tyckte om att hänga med mig och vi ses i nästa video. Tusen tack, ta hand om er, ställ frågor eller kommentera vad ni vill, vad vill ni se framöver och så vidare. Så ses vi när vi ses. Puss på er. Hejdå!